Många av oss vaknar upp i en stad som vi en gång kallade vår hemstad. Men utvecklingen med otryggheten och utanförskapet har gjort att många känner sig förlorade och vilsna i sin stad. Att drömma om förbättring och sträva efter en bättre tillvaro är inget annat än ett sundhetstecken. Det är en vilja om att utvecklas och förbättras för sig själv och sina nära. Det finns kommuner där tryggheten, äldreomsorgen, skola och näringslivet verkligen fungerar. Där invånarna är stolta över sin kommun och där man hjälper varandra. Inte för att man måste, utan för att det är en självklarhet. I vår kommun tar vi hand om varandra på riktigt. Ung som äldre, anställd som egenföretagare. För vi vet att med ett leende och en hjälpande hand kommer man alltid längst. Empati och omsorg är nyckeln som bygger genuina och långsiktiga relationer. När du och din familj vill ha närheten till naturen, till ett personligt och fungerande näringsliv. När du vill känna dig som en i laget fast du är okänd för laget. Då finns det en kommun för dig och vi välkomnar dig med hela vårt hjärta.